Allez, bonjour. Du får då se oss elektrisk aktivitet. Vad som ska ta för det. Det är allting du får se där. Men då fastnade han här så man ser honom. Om han hade filmat. Man kommer filma sig inte. Jag pratar. Innan nu är det ihop med... Jag hade taxi.